Tamron 28-200. Ett kompakt reseobjektiv för dig som använder Sonys systemkameror med E-mount. Det här objektivet, det är bara 11,7 cm långt. Väger 575 gram. Så det är ett väldigt kompakt litet objektiv med tanke på omfånget på 28-200 mm. För tar vi då Tamrons storsäljare 28-75 så ser vi att de är identiska i storlek. Trots att här får du 28-200 mm och en ljusstyrka som börjar på 2,8 i vidvinkelläget. I vidvinkelläget har du även en närgräns på bara 19 cm. Det här gör att det är bra för närbilder, en typ av makrobilder. Så att det är ett väldigt användbart objektiv oavsett vad du ska fotografera. Den är även utrustad med RXD-motorerna. Det här är en typ av motorer som gör att i autofokus så är det väldigt, väldigt tyst. Fördelaktigt när du videofilmar med objektivet. Vi ser också i jämförelse mot 17-28 att den håller det här kompakta formatet. Vilket gör det enkelt att jobba med objektiven när man väl är ute och fotograferar. Och det gör att totalvikten på din utrustning blir väldigt låg. Den är också utrustad med 18 linser. Och de här sitter i 14 olika grupper. Varav 7 stycken av de här linserna är olika typer av speciallinser för att du ska få bättre kontrast eller bättre skärpa och därigenom bättre bildkvalitet. Så kika närmare på nya Tamron 28-200 hos våra återförsäljare.